Hej allihopa och välkommen till ett avsnitt av Parapepp. Vissa har en arm borta, vissa har som jag ett ben borta, vissa kanske har armar och ben borta. Vissa kanske sitter i sin rullstol under passet och vissa är extremt rörliga. Jag har ju mina adepter som kan allt emellan att de har rörelse, motorik, svårigheter, medan vissa är extremt rörliga. Så jag ska försöka att guida er, men feel free att göra utefter era egna förutsättningar under passet. Men vi kommer börja med en uppvärmning, såklart. Vi håller ju till här nere vid sjön, det är helt underbart. Fjällen är ju faktiskt fortfarande väldigt snöklädda. Men vi kör igång. Vi som kan, kör armar. Nu ska vi inte förstå, alltså vi är ju inga experter på det här. Vi är ju liksom ute och inspirerar människor till rörelse. Så utbildning? Nej. Däremot så är jag elitsatsare, vilket gör att jag tränar extremt mycket själv. Så rör vi armar om vi inte har det. Ni som har armarna fortsätter röra er. Och ni som kanske har benen intakt kan röra höfterna. Eller luta er fram och tillbaks om ni sitter ner. Och så kör vi armar. Vi kan köra dubbla runt och fram. Och så stora rörelser om man kan. Samma med benen om ni väljer det. Och så kör vi ner till backen och upp. Ner till backen, stora rörelser med armarna. Och så kan vi ta en och upp. Så kan vi ta två och så kan vi ta upp. Sen stannar vi till. Vi fäller i höften. Och så går vi upp. Och så fäller vi i höften. Och så går vi upp. Fäller och upp. Fortsätt rör benen. Om ni har benen intakt, sitter ni i stolen, kan ni boxa lite som uppvärmning. Det funkar lika bra. Huvudsaken vi rör så kroppen blir varm helt enkelt. Fäll i höften. Och fäll i höften. Här tycker jag att det är jättebra att göra burpees som uppvärmning. Om man klarar det. Vissa kanske sitter på en matta på golvet. Försök, gör burpees. Ta er upp. Har ni inte armarna, försök ned och upp. Jag är inte expert på allt, men försök ner. Sitter ni i stolen, kanske ni ska ta er ur stolen. Och så tar vi oss i stolen. Och så kan ni ta er ur, kanske räcker med en gång. Bara vi får upp flåset. Alla gör precis enligt egna förutsättningar. Gör det ont, bryt. Men ner. Höftböjaren är bra. Träna på. Det här passet kommer ju vara ganska mycket flås. Inte så tungt. Det är lättare på gymmet att köra tunga vikter. Hemma får man ju ta det man har. Och så rör vi oss. Vissa kanske kan jogga på stället. Kan man inte det? Boxa. Har man en arm? Boxa med en arm. Och så rör vi oss. Här någonstans borde vi ha fått upp flåset. Kan vi, gör vi burpees. Och ner. Och hopp. Och ner. Och hopp. Och kanske gå. Ja. Medan jag pratar så kan ni fortsätta bara röra det ni har oavsett vart om ni sitter, står eller använder mattan. Medan jag pratar ska vi köra igång ett pass och då är det så att vi kommer köra Tabata. Och det är intervaller om 20 sekunder. Man jobbar 20 sekunder och så vilar man 10 sekunder. Och det här gör man 4 gånger per övning. Vi kommer bestämma oss för 2 övningar innan vi startar 4 minuter. Så 2 övningar, 20 sekunder, 4 per övning. Så kommer vi lägga upp det. Och de första 2, jag har ju valt det här passet att köra överkropp. Men jag kommer tipsa er som kanske är mer rörliga i benen vad ni kan göra. Men ni väljer fritt 2 övningar
med lite tips ifrån mig, men så att du passar dig själv. Och det första är överkropp och nästa pass jag har kommer jag fokusera på benen och ryggen. Men även där, kanske man är mer rörlig i armarna, så kommer man få tips. Så de första två övningarna vi kommer göra, då är det hantlar. Eftersom när vi kör hemmaträning så kanske vi inte har skivstänger och maskiner. Eller ja, för att kunna göra marklyft. Och då tänkte jag, om man har petflaskor tomma, häll i sand i dem. Då får man till ungefär 600 gram per hantel. Om man häller i vatten på sanden, då väger de ungefär 970 gram vardera. Så här har vi alltså 1 kilos hantlar som man lätt kan fixa hemma. Jag har ju väldigt mycket hjälpmedel hemma, så jag kommer köra hantlarna. Men ni kommer få tips om det är så att ni kanske inte har funktion i armarna. Då kan ni få lite tips om vad ni gör med benen. Det första är hantlar. Och så kommer vi köra zigzag. 4 gånger 20 sekunder. Efter de 4 så kommer vi köra hantlarna nerifrån och upp. För då kör vi axlar. Det är dem. Om ni då kanske inte har funktionen i armarna, då kan ni sitta ner och använda benen och cykla. Så kan man göra. Eller boxa. Så välj fritt, men vi kommer starta timern. 20 sekunder, 10 vila, 4 per övning. Och vi börjar med de här 2. Är vi redo? Jajamensan. 3 sekunder så kör vi. Och kör. Så kör vi zigzag med hantlar. Har ni tunga hantlar och redskap hemma, ta tyngre om ni vill bygga. Har ni sandhantlarna, kör lite tempo. Men se till att ha bålen stabil så ni inte flackar utan verkligen jobbar intensivt. Och så kör vi vila. 10 sekunder. Och ni som ligger på mattan och kanske har benen intakt, cykla. Hitta på någonting. Kör om 2. Och kör. Ta den här övningen som ni har valt. Det här är andra 20 sekunderna. Håll ut. Jag har ju adepter som kanske är lite unga. Lite mindre tålamod. Och då är det perfekt att välja en övning. Det är bara 20 sekunder. Nu är 3 kvar. Och så vilar vi. Och det var andra. Så då kan man stimuleras lite bättre när man vet att det är 20 sekunder gånger 4 bara. Kör om 2. Och kör. Och så kör vi hantlarna zigzag. Upp, ner. Upp, ner. Vill man ha dubbelt, kör man dubbelt. Vill man ha tunga och har tunga. Har man en arm, kör bara en arm. Ligger ni på mattan, cykla med bena. Och vi vilar om 2. Släpp ner. Har vi 1 kvar på den här övningen. Då kör vi om 3. Och kör. Hantlar, zigzag. Vill man ha dubbelt, kör man dubbelt. Har man bara vänster arm, kör vänster arm. Gör det ont, bryt. Gör någonting annat. Och så cyklar ni. Om ni utgår från mattan. Och så lägger vi ner. Första övningen är klar. Då skulle vi ta axlar upp. Ligger ni på mattan, kör sida till sida med benen idag. Eller den här övningen. Och så kör vi. Vi kör upp. Vi kör ner. Vi kör upp. Vi kör ner. Upp. Ner. Axlarna upp. Ner. Vi kan köra zigzag om vi vill. Har vi en arm, kör med en arm. Ligger ni på mattan, kör cykling sida till sida. 2 sekunder kvar. Och så vilar vi. Och det är lättare att hålla ut med kortare intervaller. Vi kör om 2. Och vi kör. Upp. Upp. Zigzag, axel, upp. Zigzag eller dubbelt. Och tryggt och stabilt. Har man tyngre hantlar blir det såklart tyngre. Har man sandhantlarna eller kanske till och med kör utan. Kör en arm om ni har en arm. Vila om 2. Och ner. Kör om 2 sekunder igen. Och så kör vi upp. Och upp. Dubbla om man vill. Tunga hantlar om man har. Lätta om man
ha sandhantlar för att man är hemma. Ligger du på mattan, cykla sida till sida. Hitta på den övningen du valde. Och håll dig till den. Och ner. Då har vi en kvar tror jag. Så kör vi om 3, 2, 1. Och så kör vi upp. Och ner. Upp. Och ner. Upp. Och ner. Kom igen. Höger. Har vi bara vänster, kör vi vänster. Eller om ni ligger på mattan, cykla och här sida till sida. Sida till sida. Och så kör vi sista 3, 2, 1. Yay! Första 4 minuterna är klar. Borde vi vara varm? Lite tränad. Så ska jag förklara medan ni vilar nästa steg. Kommer vi köra 4 minuter till. Samma intervaller. 20 sekunder. 4 per övning. Ni bestämmer för 2 övningar. Börja med den ena. Tips från mig. Hantel. Vi tar en hantel. Och så om vi kan, även om vi sitter i stolen eller står upp som jag gör, så står vi med hanteln ner och så går vi upp. Och så går vi ner med hanteln rakt ner. Och så kommer vi göra den långsam, då är det mer bål vi tränar. Och efter den, och där kan man då stå i jägaren. Om man har benen intakt, men kanske inte kan göra den här för armarna, så kan man stå i en jägarställning, till exempel, kan man göra. Annars så har man en arm, då kör man såklart en arm. Så den är alltså från höft och upp. Och efter den så kommer vi köra triceps dips. Då har vi upp hanteln och vi går ner. Och så går vi upp och pressar upp. Och så går vi ner bakom huvudet och pressar upp. Och den kör vi också 4 gånger. Har ni en arm kan ni testa en arm och dippa ner. Men gör det ont, blir ni för skev, hitta någon annan övning som ni brukar köra. Och till exempel då, om ni har benen men kanske inte armarna. Ner i en benböj, upp i sidan kan man ta. Ner i en benböj, upp i sidan. Till exempel. Så då, om alla har andats, utom jag, så kör vi 4 minuter till. Jajamän. Vi kör om 3, 2, 1. Och kör. Hantel. Upp. Kör vi ner sakta. Och så kör vi upp. Kör vi ner sakta. Här är det ju väldigt bra om man kan ha en tyngre hantel. Kanske en 10 kilos till och med. Eller sandhanteln funkar. Kör vi 3 sekunder så kör vi vila sen. Och vila. Står ni i jägarställning? Grymt. Kör vi ner. Och så kör vi upp. Och ner sakta. Upp. Tänk på stadig bål. Rak i ryggen. Och ner. Upp. Och ner. Upp. Har ni en arm? Testa. Upp. Och ner. Har ni vänster? Upp. Och ner. Och så vilar vi. Ska vi se. Om det där var 3:e kanske eller 4:e. Kör vi upp. Och ner. Upp. Och ner. Upp. Och ner. Står ni i ägarställning? Bra jobbat. Kanske rumplyft om ni ligger ner på rygg. Funkar också alldeles utmärkt. 2 sekunder kvar. Och vila. Ska vi se den på hälften nu tror jag. Då har vi en kvar av den här. Innan vi byter till dips. Triceps. Kör vi upp. Kör vi ner. Kör vi upp. Kör vi ner. Upp, ner. Har man en lättare hantel kan man ha lite mer tempo. Har man en tyngre, gör det tryggt och stabilt så vi inte skadar oss. Eller stå i den där jägaren. Jag är inte avundsjuk. Och så är vi ner. Nu ska vi börja med triceps, dips eller den övning som du har valt. Och vi kör om 3. Och vi kör ner. Och vi kör upp. Och vi kör ner. Och vi kör upp. Har man tyngre hantel, väldigt långsamt. Har man lite för lätt, kör man lite mer tempo. Men tappa inte hållningen. Och ner. Och det är perfekt, oavsett om man sitter ner och tränar eller står upp och tränar.
Och så kör vi. Och ner. Upp. Och ner. Upp. Tänk på hållningen. Kom ihåg att jag är ingen PT. Jag är ingen expert på det här. Jag bara älskar att röra på mig. Och vill inspirera människor att hålla igång. Fast vi kanske inte kan gå på gymmet. Och så kör vi igen. Och ner. Och upp. Och ni som kanske inte armar. Ner. Ut i sidan. Ner. Ut i sidan. Ner. Ut i sidan. Ner. Ut i sidan. Men ni andra. Kör dipp. Om det är två armar. Eller en. Kom igen. Och två. Och ner. Börjar vi närma oss slutet på de här 4 minuterna också. Då har vi överlevt 8 intensiva minuter. Kör upp, ner, upp, ner, upp, ner. Man kan alternera ner, upp, ner. Om man får jättetunga hantlar, man börjar få kramp i armarna, då kan man alternera. Helt fritt, bara man rör sig. Och ner. Då har du 4 minuter till. Av, då har vi 3-4 minuter kvar faktiskt. Jajamän, då får ni andas. Och jag pratar. Ska vi se här. Nästa som jag har valt, det är burpees. Alltså, jag fattar att det kanske inte är de lättaste man gör. Man går ner på backen, lägger sig ner och så hoppar man upp. Och så hoppar man upp och så hoppar man. Om man sitter i sin stol och kanske inte kan göra burpees, då kanske man kan försöka hoppa och hoppa och hoppa istället och testa det. Eller så kan man göra, ska vi se här, boxningen. Har ni hantlarna och sitter i stolen, boxas. Lite mer tempoflås. Men vi som kan, man kanske inte har benen. Prova bara att ta er upp. Om ni har knänen eller vad ni än är. Ni kanske vänder er om. Välj någonting ni vill göra. Som alternativ till burpees. Efter det så kör vi hantlar. Kommer man stå framåt lutad. Och så kommer man köra upp och ner. Sitter man i stolen kanske man är mer rak. Men se till att verkligen ha en bra hållning. Har man en arm, testa man bara. Sitta med en arm och gör den här övningen. Och kanske man inte har det. Kanske man gör vanliga benböj bara, upp. Och så gör man ner. Och så gör man upp. Om man inte har armarna och kan använda hantlarna. Så välj då. Vad ni vill göra istället för burpees eller burpees. Ta er upp och ner. Eller efter det, hantlarna. Och så alternativet till det. Så då har ni valt 2 övningar. Och då kommer vi köra igång igen. Om 2, 1. Kör burpees ner. Ta det upp. Upp hopp om man kan. Ner. Upp. Upp. Ner. Upp. Ner. Upp. Ner. Åh, jag tror inte jag hinner. Och vila. Bra jobbat hörni. Det är inte alls varmt idag. I solen. Kör vi igen. Ner. Ta er upp till stående. Om ni kan, hoppa. Ner. Ni kanske bara tar er upp. Det beror på vad ni har för förutsättningar och vad ni kan. Men ni väljer själv. Och det är bara 20 gånger 4 sekunder. Avvila. Boxa om ni boxar. Hoppa i stolen om ni kan. Kör vi ner. Och så kör vi upp. Och så kör vi ner. Och så kör vi upp. Och så kör vi ner. Och på något vis upp. Ner till mage. Upp och hoppa. Avvila. Har vi en kvar? Vilken tur. Älskar burpees. Åh, 2 sekunder. Kör vi. Vad ni än har varit, är det sista ni gör på den övningen.
Kom igen. Och sista. Och upp. Och vila. Åh, herregud. Kör vi hantlarna. Framåt lutad. Kör vi 20. Är ni barn som har lite mer rastlöst, tycker att det är tråkigt, välj att hoppa hopprep 20 gånger 4. Välj att boxas med mamma och pappa kanske. Och vila. Det är huvudsaken vi rör på oss. Och gärna ute. Och så kör vi igen. Framåt, upp och ner. Sakta om ni har tunga. Lite mer tempo. Kanske om ni har 1 kilos. Men det kommer att kännas. Och så vilar vi. Så har vi någon kvar. Vi har 2 kvar, va? Ja. 3, 2. Och kör. Och så kör vi upp. Och så kör vi upp. Har vi en hand, upp, ner. Har vi vänster, upp, ner. Och vi kör upp och ut. Ihop, ut. Ihop, ut. Ihop, ut. 3 sekunder kvar. Kom igen. Och vila. Nu är det bara 1 kvar. Sen har vi kört 3:e 4 minuter. Då är det bara 2 kvar. Går vi ner och hämtar. Har vi hantlarna, kör vi hantlarna. Har ni varit något annat? Så är det sista av 4 nu. Huvudsaken är rör på er. Och kanske ler. Och tycker att det är roligt. Jag gillar ju när det blir lite mer svettigt. Och lite mer tungt. Åh, bra jobbat hörni. Då så. Då är det över halva passet gjort faktiskt. Ska vi köra igen. Nu är det armhävningar. Så nu går vi ner på mattan. Armhävningar för de som kan. Här finns det ju säkert någon som kan det på en arm. Men det kan inte jag. Jag går ner och så går jag upp. Och så går jag ner. Man kan välja att släppa och köra upp. Men om man är rak och fin. Upp och ner. Armhävningar kan man välja. Eller efter den armhävningarna så kommer man köra hantlar. Så. Stå i en planka. Och så drar man upp och ställer ner. Och så kör man upp och så ställer man ner. Man kan välja att stå utan hantlar och bara lyfta vänster höger. Är ni ner från höften, gå upp på höften. Kanske bara försök att få upp och ner på armarna. Eller benen. Ni kanske kan stå i en planka eller stå upp och trycka ut och ut med benen. Välj någonting som passar just dig. Man kanske kan stå och göra tåhäv. Om man inte kan göra det med armarna där. Så gör man tåhäv. Och så kanske enbensböj. Och upp. Beroende på om man har 1 ben. Eller 2 ben. Bestämmer för 2 stycken. Så kommer vi köra igång igen. Och ska jag vara helt ärlig. Tror jag att jag tar av med den här. För det är faktiskt 20 grader idag. Jajamän. Då är vi beredd att köra armhävningar. Om en liten stund när vi har andats. Kör vi ner. Kör vi upp. Kör vi ner. Kör vi upp. Kör vi ner. Och upp. Stå på knä som jag om man bara har liksom 1 knä och 1 ben. Häng på höften. Gör någonting passande. Kanske vänd er sida till sida. Kör armar. Och vila. Eller stå och gör tåhäv. Till exempel. Bara ni gör samma i 4 omgångar. Vad kan barn göra egentligen då? Kanske mamma kan göra sit-ups.
kasta en boll som du fångar. Om du sitter i stolen. Hitta på någonting, kanske roligt, stimulerande för just dig. Och ändå att vi rör oss. Och vi har 3 sekunder kvar. Upp och ner. Och upp. Man får upp flåset. Man tror inte det är jobbigt med 20 sekunder. Men det är bra träning. Hjärta får pumpa. Jätteviktigt. Och det är bara tryck upp dig. Och tryck upp dig. Kör du tåhäv, gör det. Kör du rumplyft, gör det. Kastar du bollen till mamma, gör det 4 gånger. Kör vi sista på den här övningen. Om 2. Och kör. Och så kör vi ner. Och så trycker vi upp. Armhävning ner. Och trycker upp. Ner. Och tryck. Och ner. Och tryck. Och ner. Och tryck. Är det någon som kan det på en arm så blir jag extremt imponerad. Skicka gärna film. Det vore kul. Och vila. Nästa som jag väljer är ju hantlarna. När jag lyfter upp och ställer ner. Ni väljer precis vad ni vill. Och jag lyfter upp och ställer ner. Lyfter upp. Här gäller det att vara trygg och stabil. Ni kanske vill flytta fram och tillbaks. Flytta fram och tillbaks. Kör 2 och 2. Inte båda samtidigt, det är typ omöjligt. Vila. Kör vi igen, 3:e gången. Och så kör vi upp och ner. Kör vi upp och ner. Och upp och ner. Upp och ner. Står ni och gör tåhäv? Bra kämpat, kom igen. Och vila. Är man ute? Kanske man har sol? Kanske man står i spöregn, vad vet jag. Vi kör upp, ner, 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 upp, ner. Ha en bra hållning, kom igen. Och 2 sekunder. Och sista. Och vila. Har vi en kvar? Sista. Kör om 2. Och så kör vi upp och ner. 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 Kom igen. Kanske man till och med väljer att ställa fram och tillbaks. Fram och tillbaks. Fram och tillbaks. Fram och tillbaks. Upp. Upp. Bra jobbat. Nu är det faktiskt bara 4 minuter kvar på mitt pass. Sen ska vi varva ner lite grann och stretcha. Jag hoppas att ni hittar någonting som passar just er. För det är svårt med alla de möjliga olika konstellationer i funktionshindrade vi har. Vi har liksom, vissa har armar och vissa har ben och vissa har inte och vissa har en arm och ett ben. Men vi gör det vi kan av det vi har, helt enkelt. Det sista vi ska göra nu är mage. Då kan vi också välja lite olika, beroende på vad just ni kan. Jag kommer köra sit-ups på första. Då sträcker man ut armarna, crunchar och så ser man ut. Och så crunchar man och så ser man ut. Så man sträcker på sig och gör det ordentligt. Vill man hellre göra sit-ups så kan man göra det. Välj en som passar er. Har man inte armarna, stå i en statisk benböj på första eller rumplyft och så kan man pumpa rumplyftet på den andra till exempel. Men jag gör sit-upsen som första och efter det så kör jag benlyft. Man kan köra fällkniven om man har. Man kan köra bara benen upp i luften som jag kommer göra. Eller så kan man kanske göra sida till sida om man är mer rörlig i överkroppen. Så lägger jag upp det. Häng gärna med. Kanske när man sitter med mamma som kastar en boll och så tar man emot det.
hitta på någonting som stimulerar hela familjen eller just dig och din kanske bästa vän. Vill man boxa med hantlarna när man går upp så gör man det. Så då kör vi. 4 sista minuterna så går man ner. Jag sträcker ut och jag drar ihop. Och drar ihop. Och drar ihop. Och vila. Vad man väljer där så är det 4 gånger per station fortfarande. Men vi närmar oss slutet och vi kör igen. Ut och drar ihop. Ut och drar ihop. Ut och drar. Ut. Åh, vila. Det var 2. Det är nästan som vila med de här sit-upsarna tycker jag. Det är skönt. Kör vi igen. Ner, ut och dra ihop. Och ner. Och vill man köra upp, gör man det. Och är man lite rastlös och lite barn, då kan man bara blanda de här högt och lågt om man vill. Men jag kör. Och ihop. Och ut. Och ihop. Och en kvar på den. Kör van 2 och så går vi ner. Och så drar vi ihop och ner. Gör ni rumplyft, gör rumplyft. Och väljer ni att zigzacka den, gör det. Gör upp och ner eller statiskt. Och, jajamän, då byter vi. Väljer ni den där andra övningen som ni har. Och så är det sista 4x20. Kör vi igen. Och jag väljer att lyfta ben och ner. Och lyfta ben och ner. Lyft och ner. Lyft och ner. Lyft och ner. Och lyft och ner. Och lyft. Och vila. Borde vara 4 sekunder kvar om jag gissar rätt. Jajamän. Och så kör vi ner. Kanske man gör fällkniv. Eller så kan man köra vänster, höger, vänster. Eller ner och upp. Ner och upp. Väljer man något annat så kanske man pumpar rumplyft. Eller väljer att hoppa, studsa. Eller bara boxa med armarna. Kör om 2. Och ner. Och upp. Och ner. Och upp. Jag har ju så inprogrammerat 20 gånger 10 sekunder. Så jag hoppas att de har stämt typ hela vägen. Ni som har lite före kan ju bara test. Måtta mig nästa gång. Yeah. Bra jobbat hörni. Det var faktiskt det första passet jag har kört. Just det är faktiskt en kvar. För jag är dålig på huvudräkning. Kör vi igen. Kör vi ner. Och så kör vi upp. Ner. Och upp. Ner. Och upp. Ner. Rumplyft. Kämpa på om det är det ni gör. En ut och kasta boll till mamma eller gör någonting. Kämpa på. Nu är det sista. Åh, klar. Bra kämpat hörni. Det var till den sista. Hoppas jag har programmerat in tiden alldeles korrekt. För det där, för nu kan vi andas. Vi kan sitta kvar på golvet om vi sitter kvar på golvet. Vi kan sitta kvar på stolen om vi sitter på stolen. Man kan stretcha lite i rumpan och ben. Eller så stretchar ni armarna. Kan ni stretcha så här om ni hellre behöver stretcha arm. Men jag visar lite stretchövningar och så får ni hänga med på det ni kan. Eller dra lite själv. Eller bara andas. Speciellt om ni är ute.
Jag är en sån här människa som har så extremt lite tålamod till just stretching. Men de säger att det är bra och välbehövligt. Människor som kan sånt där. Kanske man vill lägga sig på magen och stretcha, trycka armarna och bara trycka upp så man liksom sträcker ut magmusklerna. Om man kan den. Efter en stund kan man bara dra sig bak och dra ut armarna. Kan man hänga fram igen och hänga en stund. Och har man tur så hör man de där hackspettarna. Och vårkvittret. Och så går man. Så kan man stretcha armarna lite grann. Genom hela handen bakan för skulderna. Armarna rakt upp, tippa ner så ni håller skulderna med handen. Kan man släppa, ta den andra. Om man har den andra. Kan vi knäppa händerna, sträcka ut, knäpp händerna bakom och sträcka upp bröstet uppåt. Och luta er fram. Kanske man sträcker sidan. Man kan, det kan man även när man sitter ner. Och så kan man bara lugnt gå över på andra sidan. Och gå tillbaka. Sen anser väl jag bara rent så där personligt att det kanske är viktigare att sträcka ut och stretcha när man har kört väldigt tungt än om det är väldigt lätta hantlar och man har mer flås. För då är man ju som i stretch och rörelse hela tiden, men det är ju bara vad jag känner. Hoppas ni har orkat, hängt med, klarat av det på era förutsättningar och att ni känner att det gav någonting. Tack för mig så länge. Hej då!